En av Sveriges bästa rappare hela tiden. Okej, vi får plug and play. Vad kostar den? 2650. Vi har köpt tre par väldigt dyra hörlurar. Och att man inte ska tro på allt man fucking läser. Ah, jag mår så jävla dåligt, Gislander. Vi ska läsa vad gamla tanter och gubbar skriver om min Mello outfit som Expressen påstod kostade 260 lax. En spadräkt för 40 lakan. Folk såg jag sönder mig alltså. Gissa låten i kommentarsfältet. Hej! God morgon! Välkomna till en ny video. Vi postar varje dag den här veckan. Jag fattar inte varför jag gör det här, jag har fucking feber. Men jag älskar att göra YouTube-videos. Och idag ska ni följa med på en jävla massa kul. Men så här är det, Expressen la upp en artikel, eller Tobbe Ek rättare sagt, där han sa: så mycket kostar Anis outfit. Det här fick mycket reaktioner av gamlingar på Facebook, så vi ska läsa lite arga kommentarer i slutet av videon. Och jag ska bara klara lite av vad som är rätt och vad som är fel, och kanske förhoppningsvis förklara att man ska inte tro på allt man läser på internet. Men utöver det så ska vi till studion, vi ska till kontoret. Min bästa vän Sebastian förlorar, så vi ska till Plug Me Please och köpa någon skön födelsedagspresent till han. Och ja, det är det som händer, så prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Och fan vad kul med vloggen. Om ni inte har, gå in och lyssna på Vem är som oss, så gå in och gör det på Spotify. Och en låt som jag gästade med Herbert Munkhammar som heter Karla Vagnen, den borde, får ni också jättegärna gå in och lyssna på. Och med det sagt så måste vi gå, för min polare Servan, som är min fucking brambram, står här utanför och väntar för att han faktiskt köra mig till studion. Och det är det som händer. Ajalla! Hej Siri, släck alla lampor. Studion. Det finns lite folk som jag vill presentera. Först ut har vi, du heter Johan Prodd Janne på min telefon. Direkt från Linköping. Berätta något coolt. Något coolt. Mikrofonen. Ja, mikrofonen. Ja. Jag har gjort en mick. Ja. Av en senapsburk. Och sen har du även gjort en mick. Kan du demonstrera det? Ska jag demonstrera det? Okej. Det coola med den här mikrofonen är att det är som att flyga flygplan. Och det är som att man har ungefär 20 minuter till landning på Palma de Mallorca. Klart slut. Sen har vi Janne. Janne. Hur mår du, Robin? Nej, men bra. Du, ska vi diskutera att du vill bli nykterist efter Melodifestivalen? Inget som behöver diskuteras, det är ett faktum. Och sist men inte minst, Skånes stolthet, en av Sveriges bästa rappare hela tiden. What up? Vad gör du för något? Så här va, gillar ni böcker? Så det här är en bok. Det är väldigt tydligt med sidor, den är jättetjock så här. Jag har också skrivit en bok. Jag sitter och funderar på att skriva fler helt enkelt. Någon som inte är så tjock. Jag kommer länka den i beskrivningen. Vad handlar din bok om? Den handlar om min familj och min uppväxt som brun människa i Sverige. Och hur det kan komma sig att folk kan se ut som jag och kalla sig svenska. Ja. Det är konstigt. Eller det var i varje fall märkligt när jag växte upp för väldigt många. Vad gör vi idag då? Spelar in. Musik. Och det är det som händer. Men nu så ska vi jobba klart och sen så ska vi på äventyr. Ajalla! Nu är vi färdiga i studion. Ja, ni får höra när ni får höra det som händer och händer. Men Sebbe, min bästa vän som ni har sett många gånger på den här kanalen förr, fyller år idag. Och vi ska ha en överraskningsfest för honom. Så att vi är på väg till Plug Me Please, som ligger där borta, för att köpa en födelsedagspresent till honom. Jag vet inte riktigt vad, men man brukar tendera att hitta något. Okej, vi är på Plug Me Please! Jag undrar hur många pengar jag har lagt här. Men vi köper en present till min större vän Sebastian. Jag har köpt en sån här till honom. En sån. Och då kan man ju inte köpa samma lika. Då tänkte jag den här. En svart. Nu vill jag hellre typ ha den själv, om jag ska vara ärlig. For the biggest, for one of the biggest men I know. Och han tror, vad heter det, att vi inte ska ses idag. Men vad han inte vet är att vi har en överraskningsfest planerad. Så han kommer nog bli jävligt glad. Vad kostar den? 2650. Eller? Har ni inslagspapper här eller? Fan, har ni något Palm Angels byxor eller? Fan, jag känner mig riktigt febrig idag. Hur botar man feber? Kommentera där nere. Men vi ser tillbaka till kontoret nu och kolla läget. Oh my
Friday! Bro, vi jobbar alltid. Hur mår du? Every time, jag mår bra. Ska vi visa dem lite eller? Lite av... Vi håller på, jag kanske förklarar. Vi håller på med en video. Som vet så gillar vi att göra teknologivideos ibland på den här kanalen. Och vår Apple Watch-video fick väldigt mycket uppskattning för kvaliteten. Och nu ska vi steppa upp det ännu mer. Vi har köpt 3 par väldigt dyra hörlurar. Beats, Power Beats Pro, Bose Soundsport Free och Apple AirPods Pro. Så ska vi jämföra dem och se vilka som är bäst. Och nu ska ni få ett litet smakprov på våran dunder B-roll. Vilken får man mest för pengarna för, så att det är det som händer? Islander, ge mig fucking B-roll! Åh! Oh! Men det som kan vi inte visa, men bro, jag har bara en kort fråga. Vem fan är som dig, bro? Bro, vad fan är som dig, alltså? Fucking redigeringskom. Ajajajas. Vill du se vad jag köpte till Sebbe? Ja, men snälla. Håll i kameran. 2 lax, brorsan, off-white. Fy jätten, bro. Här kommer du skitglad. För jag har köpt en annan och får i träet här som han använder jättemycket. Så nu ska han bli jätteglad, han får en ny present och det är surprise party. Så vi ska göra sån här surprise. Och sen så ska vi prata om taskiga tanter på Facebook. Som kommenterar min orimligt dyra Melodifestivalen outfit. Och att man inte ska tro på allt man fucking läser. Men vi kommer till det längre fram. Nu så ska vi ta oss till Sebbes kontor och överraska han. Och det är det som händer. Ajalla. Jag har lagt hans tröja i en Uggs-box och i en Karl Lagerfeld-påse. Okej, Sebbe kommer nu. Det är Martin. Ska jag ta in det här? Och vi ska överraska honom. Jag måste släcka lampan. Okej. Vad kul! Och han också! Fan vad kul att se dig. Grattis. Tack så mycket. Så har vi en grattis då. Tack som fan. Carlos. Hur många år blir jag? Du blir snart äldre än mig. Ja, vart fan är mina pengar? Jag har en present till dig. Är det sant? Ja, här kommer den. Tackar. Nu är det Uggs. Hur fan. Vilket lag spelar du i? Men gillar du inte Uggs? Jo. Eller? Oh, jävlar. Väldigt dyr jävla t-shirt. Kolla på den här. Så. Oh. Tack så mycket, brors. Fan, det var ju asnice alltså. Den här var skitdyr, så jag vill ha Rolex när jag vill ha. Tack så mycket, du ger mig mina pengar. Då går jag när jag får kontanter. Fattar du? Aj! Jag mår så jävla dåligt, Gislander. Vad fan har du gjort? Ja, har jag gjort? Vill du se hur sitt ansikte ser ut som AIDS? För jag spydde när jag vaknade. Fast vi stängde Spybar igår. Med Sebbe fyllde år. Fy fan vad jag mår dåligt. Usch. Nu ska jag fan bli nykterist. Här är inte bra för själen. Helvete. Men vloggen fortsätter. Och bara för att det är lördag man är bak. Det betyder att man inte ska jobba. För vi jobbar alltid bitch. Vi ska göra någonting nu. Först ska vi prata om min melodifest. Min Melodifestivalen outfit. Men vi ska också läsa lite arga... Har ni sett det här? Reading mean tweets. Som folk brukar göra på något sätt. Jimmy Fallon typ. Det ska vi göra. Vi ska läsa vad gamla tanter och gubbar skriver om min Melo outfit som Expressen påstod kostat 260 lax. Så det är det vi ska göra. Okej. Nu ska vi göra någonting som är jävligt kul. För att förklara vad som hände. När man är med i Melodifestivalen, då tenderar media att skriva väldigt mycket om en. Både bra och dåligt, och det ingår lite i hela liksom, cirkeln. Och det finns en person som heter Tobbe Ek. Kärlek till han, min broder. Han har något som heter Schlagerbloggen. Där han ger dig skvaller bakom kulisserna. Han är jättebra på sitt jobb. Som jag har förstått det. Och han är jätteskön och så här. Men han la upp en artikel. Dagen efter min deltävling. Så, där han skrev, så mycket kostade Anis Don Deminas snordyra scenoutfit. Där han, vi ska läsa här, Anis Don Deminas outfit som han hade på scenen gick loss på 260 000 kronor. Framförallt är det kedjan och klockan han bär på som går loss på de riktigt stora slantarna. Över 100 papp per grej. Men det här, så här, ja, jag har en dyr klocka, en dyr guldkedja, men det är inte relevant här. Här är vart han är helt fel ute. Han bara, de lilla...
plyschmjukisarna ska ha kostat nådiga 40 000 kronor. Jag vill tydliggöra en sak, och det är att den där mjukisdressen kostade inte 40 000 kronor. När man är med i Melodifestivalen, då får man, när man är så här, så på SVT överlag, SVT är public service. Det betyder att det är finansierat utav våra skattepengar. Det innebär att man får inte göra reklam. Så jag får inte ha på mig Balenciaga och Palm Angels och allt som jag brukar ha på mig i tv. För att man, det blir som att man indirekt gör reklam. Det är därför man brukar tejpa över loggor och skit. Men vad vi gjorde var att jag gav en min stylist, som i sin tur gick till en skräddare. Gav han mina favoritplagg, ett par, de här Palm Angels mjukisarna som jag alltid har på mig, och en Palm Angels hoodie som sitter jättebra. Och så bara, här, gör en dress i det här i velour, i lila velour. Jag frågade min manager vad det här kostade, och jag tror det kostade typ 5 000 att göra från grunden. Men det är lite irrelevant. Jag vill bara säga att det kostade inte 40 000 så ni kan andas ut. Men det som skrämmer mig i det här, det är att Expressen delade den här artikeln på sin Facebook-sida. Och de här kommentarerna som jag har läst här, tänkte jag att läsa upp för er, så kan vi kolla vad folk tycker. Och bara se hur folk reagerar. Jag kommer inte visa några ansikten, jag kommer inte nämna några namn. Men det här är riktiga kommentarer från Facebook-inlägget. Det kostar att skämma ut sig för hela världen, så att folk har något att prata om, för annars blir man inte berömd. Jösses, och här går vi runt och lever knapert en del av oss, och andra har inga jättenya kläder alls. Skrämmande om han inte betalar detta för ur egen ficka. Hoppas han skänker grejerna till någon fattig stackare. Ska jag skänka en mjukisdress som jag har svettats i tv? Jag vet fan om någon har något. Han hade sparat en hel del om han hade köpt dressen på partyhallen.se. Kosta vad den kosta, kosta vad den kosta, men tråkigt att du såg fulskiten ut, som man nästan glömde bort att lyssna på vad du sjöng. Alltså det här är något som kommer från en kvinna i 40-årsåldern. Jag trodde först de är köpta från Kubus och kostar 299 kronor. När man har pengar, när man har så mycket pengar, shit, folk heter stava. När man har så mycket pengar, man tänker inte viktigast att de ska vara dyra. Ja, kanske. Såg inte ens, alltså det här är vuxna människor, hur kan de inte stava? Såg inte ens klockan. Kläderna var sorgligt nog bedrövligt fula utan att vara oförskämd. Vad hände med kostym? Och inte var det snyggt heller. Passar bäst hemma i soffan. Ja, kanske. Jag vet inte. Här är det någon som har lagt in en bild på en Teletubby och skrivit vrakpris 260 kronor. Här har vi en äldre dam också i typ 50-årsåldern från Motala som skriver: skulle inte vilja ha skiten på mig. Han såg ut som en jävla pajas. Jag tyckte det var fint, det är det jag ska säga. Här är någon väldigt arg. Så Carl har alltså bränt 40 papp på en mjukisdress. Han borde ha förmyndare. Alltså jag hoppas, det här är vuxna människor. När ska de, hur kan, det är 2020. Hur kan folk inte fatta att det här är någonting som någon har sagt till Tobbe Ek på en efterfest packad klockan 5 på morgonen. Man ska inte tro på allt man läser. 200 papp för att se ut som en Teletubbies. 100%. Trodde det var Lidls sätt för 99 kronor. Tjena till Lidl. En spadräkt för 40 lakan. Folk såg jag sönder mig alltså. 260 000 och kunde inte se bättre ut. Jag hade velat se dig i Mello i en outfit. Vilken du vill. Fan. Här var en kommentar, för att så här, folk var jävligt taskiga i det här kommentarsfältet. Och jag bryr mig inte, jag är ju van liksom att läsa, alltså att folk har skrivit taskiga grejer, det är en del av mitt jobb. Sen får jag välja, jag får väldigt lite hat, jag får mindre än många andra. Men jag tyckte en kommentar här som någon skrev var väldigt, väldigt bra.
Och den fick väldigt mycket likes. Det var någon som skrev så här: vuxna människor som privat säkerligen förespråkar antimobbing, men har inga som helst problem med att slänga ur sig kräkreflexretande kommentarer på internet. Heja framtidens ungdom, de lär sig av sina föregångare. Shoutout till dig som skrev det där. Sen var det så här, det var folk som skrev betydligt taskigare grejer. Återigen, jag tar inte åt mig, jag bryr mig inte, skriv hur taskiga grejer ni vill. Jag garvar bara, jag tycker det är kul. Vissa av dem är faktiskt ganska roliga. Men shoutout till tante på Facebook, en fan så är ja, snart är det dags igen. Andra chansen, får hoppas att ni röstar på mig då också. Det hade varit jävligt fett att få göra det här på Friends Arena. Men det är här någonstans vi kommer att avrunda dagens video. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant. Prenumerera på kanalen, tryck på like. Och tack för all kärlek. Ni är helt fantastiska. Följ mig på Instagram, Anders Don Domina. Följ min film och redigerare, @islander.mov på Instagram. Följ mig på Twitter, TikTok och alla andra grejer, @AnderDonDomina. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses när vi ses, motherfuckers. Hej, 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 honey.